Yes, officer. I did see the speed limit sign. I just didn't see you. Det är bara krig just nu. Så det är svårt att hitta något roligt att prata om. Ja, jävligt mycket elände är det. De är dumma. NATO, tycker du om det? Nej. Jag tror inte att det finns. Jag tror det är redan överspelat. Men det är jag. Men vi har lite folk som har lite åsikter här. Ja. NATO means a future I can look forward to, knowing we are not alone. NATO means supporting our Ukrainian friends in times of need. Slava Ukraini! NATO means our future. Stronger together. NATO means protecting each other for the past 75 years and for the years to come. You mentioned the capitals of the different nations. You're not mentioning NATO. No, because NATO, I think NATO is not only has it long since outlived its usefulness and utility, I'm sure somebody in Washington would like to use that facade to legitimate itself. I think NATO is illegitimate. It has long since overreached. It has become a cause of war, not the preventive measure that it was supposed to be. Ja, det har varit mycket med Orban här i veckan. Jajamän. Han har varit ute och rest. Populär är han som bara inte på vissa ställen var populär. Ja, först var han ju i Moskva. Och så åkte han till Beijing. Och nu ska han åka till Washington också. Men var han inte till och med i Ukraina före han var i Ryssland? Jo, det var han också. Dessutom. Riktig turné. Ja. Men det har han inte fått skäll för. Att han var till Ukraina? Nej. Men att han åkte dit och sen till Moskva, det fick han mycket skäll för. Ja. Han är så hemsk. Han ska inte hålla på med såna här fredsresor. Nej, vem fan vill ha fred? Nej. Han har fått en skakig start, säger de. Ja, han har väl gjort som han har velat. Jag tycker han är tydlig. Ja. Jag tycker det är allvarligt. Ja. Att han håller på så där. Han ger sken av att det är fredssamtal. Ja, vad gör han då egentligen? Ja, han gör ju motsatsen till vad NATO vill. Ja, det är fruktansvärt skadligt, är det någon som säger det. Och de övriga då EU-politiker, de vill inte ens åka dit och träffa honom på det informella ministerrådet i EU. De åker inte ens dit, de tänker inte ens prata med honom. Moget. Ja, moget, verkligen. Ja, det är klart. Hans handler har väl sagt att han inte får. Ja, man trodde ju att vid en skilsmässa så vart man av med spöket, men... Nej. Hon går där med sin nackkrage. Jag förstår inte. Barnhandlare. Ja. Och sen den dagen kom där man höll med Bert Karlsson också. Ja, det finns en dag för allt. Det finns en dag för allt här i världen. Ja, han säger att han tycker att Ryssland ska ta områden där Ryssland bor. Han kan få ta dem. Ja. Det är enda möjligheten. Ja. Ukraina måste ge någonting. Han tycker det är ett bra sätt att få slut på det här enorma slöseriet med människor. Tyckte jag var lite bra formulerat. Jag håller med honom. Ja. Det ska också hända. Men Zelensky, den går det band med inte att hålla med. Jag beror på hur bränd man är där uppe. Han säger att jag är president, jag är garantör. Heter det så? Jag vet inte. Nej. Jag är en far, jag är en man. Och jag vill döda Putin. Ja, han är en mördare alltså. Japp. Ja, kära. I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. Han har hand om röda knappen till kärnvapnen. Ja, kärnvapen i Ukraina. Ja, jag tänkte mest på Biden. Och de har nog både det ena och det tredje i Ukraina. Ja. Erdogan är lite bekymrad. Han tycker att det verkar som väst vill skapa ett tredje världskrig. Verkar som. Men han säger att Putin, han vill ha fred. Ja. Hörru du, när går du ur NATO? Jag bara väntar. Ja. Hur som så ska i varje fall NATO, om de nu finns eller inte, de ska i varje fall samarbeta mer med Ukraina. Alla sätt de kan komma på. Ja, men det är väl jättebra. Ja. De vill eskalera kriget de har mot Russia. Ja. Och så ska de bomba så mycket de kan. Ja, bort med alla begränsningar. Alla begränsningar bort. Ja, kära. Det blir skitbra det här. Ja. Och vet du varför?
Nej, Ryssland har trappat upp sabotaget mot NATO. Nej. Jo. Var det när de sprängde sitt eget Nord Stream de gjorde det? Ungefär, typ. Fientliga handlingar är allt från desinformation till sabotage. Just det, där kom sabotage. Ja, titta. Ja, och när man läser första raden där. Ryssland är inte något militärt hot mot någon NATO-medlem. Nej. Så det är därför de vill trappa upp. Ja. Helt logiskt. Ja. And I'm also pleased to announce that as we speak, the transfer of F-16 jets is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands, and those jets will be flying in the skies of Ukraine this summer to make sure that Ukraine can continue to effectively defend itself against the Russian aggression. Ryska militärerna är duperade av realistiska modeller, säger vad kan det heta, flygvärnskommander i Ukraina. Ja, så det är bra då att de ska skicka till oss riktiga, så behöver de inte ha låtsas. Ja, behöver de inte ha fusk. Nej. Men så tänker jag så här, om vi spelar poker då visar väl inte jag min hand för den jag spelar mot. Men de undrar här liksom en liten kommentar där. Och vart tog de där inga pengarna vägen som de fick? Ja, de skulle ha Jens där också. Så de måste ha fake plan. Ja, det är mycket som är fake då. Ja, det. Putin won't stop at Ukraine. But make no mistake, Ukraine can and will stop Putin. Especially with our full collective support. And they have our full support. Det var den skådespelaren som kan prata. Han pratar ganska bra. Ja, klart och tydligt. Ja. Lavrov han säger ju att om Ukraina kommer med i NATO, då försvinner antingen Ukraina eller NATO. Eller bägge. Kanske också. Ja. Ja, men du, sen vill NATO minera Östersjön. Vad träligt. Alla de här som är ute och seglar och paddlar och pysslar, var ska de vara då? Ja, jag vet inte. Det finns ju kanske någon bassäng någonstans de kan vara i. En swimmingpool. Ja. Fram och tillbaka. Stensö, han ringde till Kungliga Segelsällskapet. Men de var diplomatiska, så du. Okej. Ja. Vad bra. Ja. Sen bombades det ett barnsjukhus i Ukraina, påstås det. Ja, om det nu var ett barnsjukhus, det vet jag 17 när man ser bilderna från det. Jag tror inte ens att det var det, och dessutom tror jag inte att det var Ryssland. Nej, och det är väl så här också att allting är väl inspelat ifrån alla jävla vinklar och vrår nu för tiden. Så det kommer väl, sanningen kommer nog att komma fram. Men de påstår att det är en ukrainsk missil. Ja, luftförsvarsmissil. Och när till och med en pro-ukrainsk telegramkanal medger att Ukraina bombar sjukhuset och ljög om det. De gjorde det här och de ljög för att de skulle ha känslomässig våg inför NATO-toppmötet. Det låter ganska troligt. Det låter precis som de brukar att jobba. Ja. Ja, men som den här filmen. Ja. Den ser hur märkligt ut som helst. Det ser jättekonstigt ut. Och varför är det har en del som har massa rött på sig, men andra har ingenting, och det liksom är... Nej, det där är stageat. Konstigt. Central casting. Konstigt är det. Ja, det är bara förnamnen. Ryssland slår tillbaka Ukrainas påstående om attack mot civila mål. Ja, det gör de. Men det är ju bara ukrainsk eller rysk propaganda, så den kan vi inte tro på ändå. Nej, det måste ju vara desinformation. Absolut. Och de kan väl inte sikta heller? Nej. De är jättedåliga på sikta. Oj. Ja. Men de är bra på att sälja i Ukraina i varje fall. Ja, utförsäljning är det nu. Ja. Vill du ha mark? Kom och köp. Ja. De har nästan sålt hälften av all jordbruksmark i Ukraina. 3 företag som har köpt dem. Utländska företag dessutom, så det är inte Ukraina själva. Nej. Så de håller på att sälja landet. Får att... man hålla på så? Alltså på riktigt. Hur kan han få hålls? Det kan man få. Han som är mannen och allt vad han var. Nej. Om det är han som gör det vet jag inte. Men du vet, jag vet vad det är varje fall ukrainska män köper för någonting nu för tiden. Jaha. Народ, через 2 дні ціна на них вже буде значно більша. Тому розпродаємо залишки ось таких масок для, я думаю, ви зрозуміли, для кого вони ці маски.
Вартість такої маски поки що 450 гривень. В наявності є ще багато різних масок. Щоб подивитися повний каталог або ж їх замовити, переходьте за посиланням в описі нашого профілю. Sen kom det något skoj. Man får ju fnissa lite ibland också. Passa på när det kommer något. Ett isberg som ser ut som en snopp. Ja. Ja, du vet vad skoj de ska ha haft när de har stått och skulpterat det där. Och så står det att den flyter in i Conception Bay. Surprises residents of Dildo, Kanada. Och liksom, nej, vadå dildo? Det kan väl inte finnas någon ställe som heter dildo, så jag var tvungen att kolla. Jo då. Och orsaken är okänd varför man har döpt stället till dildo. Och det är ett gammalt namn. Ja. Kossor. Ja, jag har ju pratat om kossor flera gånger. Ja. Men nu kom det lite mer kossor här. De är här som fjärtar så infernaliskt. Ja. Alltså den första koldioxid, alltså de är inte kloka i Danmark. Nej. Heller. Men nu var det här med fjärtarna egentligen. Ja, får. Får, lamm. Jag kan inte den där. får. Nej, får inte, får, lamm. Ja, just så är det. Ja. Fjärtar kor. For information purposes only, I've been laughing my ass off for a year at least. These elites blaming cows for the CO2 problem and stuff. Cows can't fart. It's impossible. They belch once in a while, comes up out of the front, but they can't fart. That's how stupid these sons of bitches are. Do you hear me now? Scientists, I can tell you, there's no global warming. There was no pandemic. Nothing is spreading. Nitrogen is not a problem. Cow farts are not a problem. You can double the amount of CO2 and it will not have a noticeable effect on the Earth's mean surface temperature. Period. That's a hard calculation. Ja du. Vi är blåsta i alla ändar. Tur vi har bonushål som kan blåsas ytterligare. Nej. Anna Hallén Boetius skriver alltid mycket bra saker. Och det här har ju både du och jag pratat om jättemånga gånger. Men den här lilla texten, den kan man liksom bara skärmdumpa och så kan man ge till någon som inte har vaknat till riktigt. Jag har aldrig haft så låg CO2-nivå som idag. Det beror på vad man väljer att läsa ifrån. Jo. Så är det uppgång eller inte. Ja. Så ja, så är det. Uppgång eller fall. Uppgång eller fall. Ja. Sen har vi El Salvador. Där har presidenten skapat ett projekt. Och alla fångar som inte är farliga, de får jobba för att ge tillbaka till samhället där de har förstört. Ja. Och sen så får de samtidigt lära sig färdigheter som gör att de kan få ett jobb när de kommer ut. Och dessutom får de vara ute och jobba. Det tycker jag var jättetrevligt. De behöver liksom inte sitta instängda utan de får vara ute och jobba. Och så ser de på filmen så ser de ser väldigt nöjda. De ser inte ett dugg ledsna ut. Nej, han är El Salvadors president. Alltså han är farlig för djupa staten. Ja. Så honom skulle jag fler av också. Japp, det här nya gänget är ju en Europa-allians för patrioter. Deras gäng då, det var ju Viktor Orbán som började med det. De har blivit ett gäng där i varje fall. Danmark är med. Men jag ser inte till Sverige. Nej, fast vi är väl inte högervingade. Nej, vi är väl inte det. Ja, vi får se vad det blir med det där. Om de kommer överens med. Så nu undrar jag, har de bra betalt? Ja, bara lite va? Lite va? En kille här som har gjort en film om hur mycket han får betalt. Han är från Cypern och en oberoende parlamentsledamot. Så han tyckte väl att han kunde berätta vad man tjänar. Det tycker jag han gjorde alldeles rätt i. How much money do I make as a member of the European Parliament? Well, it's a lot, so let's start with my salary. I get 8,000 euros a month in my pocket, and in addition to that, every working day I come here in the Parliament and sign, I get another 350 euro, which is a bit strange. Apart from that, I have 30,000 euros per month for the salaries of my team. Also, I can have an office in my country, and they give me 5,000 euros a month for that. In addition to all the previous stuff, I have another 4,000 euros a month to promote
my work that I'm doing here in the parliament. Another cool expense, I'm allowed to use 10,000 euros a month to bring people here in the parliament for a few days to meet and understand what we are doing here. In addition to all this money, I get some benefits, like having a driver here in Brussels to drive me around, and also business class tickets to fly back to my country. And I'm curious to hear if you think we are overpaid or underpaid. Let me know in the comments. Ja, i Frankrike så är det tydligen någon som är eldfängd. Och tydligen. Ja. Notre Dame brann ju för några år sedan. Sen ett gammalt gotiskt kyrkogrunkemojs med non-te. Och nu brinner det eller går i Rouen. Också Frankrike, jag kan inte uttala att Rouen kanske. Lite lätt att uttala om nej. Och sen som du sa, det brann ju i Versailles också. Ja. Det är mycket bränder på kända ställen. Väldigt konstigt. Mer saker som är konstigt. All world leaders, all politicians must lead in this effort. Words are not enough. Political speeches are not enough. Laws must be passed, severe, tough, real laws that will put these hate mongers away in prison for a long time. Israel går ut och anklagar Kina för antisemitism eftersom stats-tvn i Kina har skickat ut bilder på israeler som bombar palestinska skolbarn. Och så säger reportern att det här får amerikanska människor aldrig se. De får aldrig se allt lidande som judar ställer till i sitt amerikanska media. Nej. Och så säger de att Israel är problemet i Mellanöstern. Jag undrar, får man säga så? Nej, det får man inte. Man får inte säga någonting, för då är man antisemit. Men själva så får de säga och göra precis vad som helst. Exempelvis den här bilden. Jag vet inte om jag ens vill förklara vad det är på bilden. Men det står i varje fall. Det är ett foto kan man väl säga, det är inte ett konstverk. Nej, det är inte ett foto. Det är ett foto. Och de säger då att det är den enda hand som Gaza-hand som vi kommer att skaka för att skapa fred. Då får ni titta själva på bilden. Som sagt, de kan göra precis vad som helst själva. Som Seinfeld här, som 2018 var på en shut and kill fantasy kamp i Israel. Och där får man alltså låtsas skjuta palestinier. Va? Ja, han tog med sig hela familjen. Han har barnen med sig här också. Jaha. Ja, och så här säger de det. Kaliber 3 heter det här lägret då. De bjuder in turister med ultimata israeliska upplevelser genom att låtsas vara soldater och skjuta terroristiska palestinier i en simulator. Det lär också ut Krav Maga, en form av självförsvar som skapas av israeliska säkerhetsstyrkor. Alltså det är osmakligt. Det är fruktansvärt osmakligt, hela skiten. Jag vet inte om jag ska överlåta till er att läsa det här själva. Det står i varje fall, genom att utmåla palestinier som våldsamma terrorister suddar man också ut en kontext i vilken förtryckta palestinier provoceras till motståndshandlingar. Ja, så tror jag kanske att det är. Bara liksom, ja, som sagt. Vi undrar. Vad fan är sanningen? Ja. Sen så har man plockat ett antal judiska kultledare. Arresteras. De ingår i en störande äcklig ska det väl stå. Pedofilring. Det var väl det där i Brooklyn? Ja, kan det nog ha varit. Ja, jag tycker jag känner igen madrassen där. Du känner igen madrassen. Nej, nu är vi så barbariska. Ja, nu är det otäckt. Ja. Lite kort på gubbarna då i alla fall som... Nej, jag tycker det är så vidrigt. Vi kan lyssna lite på den här filmen också. Vad man gör om man är pedofil och har suttit av lite tid eller vill försöka slinka undan lite tid. Okay. A CBS News investigation has uncovered a loophole that allows accused and convicted American pedophiles to escape justice by moving to Israel. Jewish Community Watch
an organization that hunts down accused pedophiles who flee to Israel from the U.S., exploiting a process called Law of Return, whereby any Jewish person can move to Israel and automatically gain citizenship. The ease with which pedophiles seem able to use this law as an escape route haunts victims like Mendy Hawk, who says he was abused from age 8 by a teacher at an Orthodox Jewish school in Los Angeles. Yom Tov pled guilty in 2002 to sexually abusing and committing lewd acts against 3 other boys. He served jail time, but when he was released, he violated his probation and, according to JCW, fled to Israel with help from individuals within the Orthodox Jewish community. JCW tracked Yom Tov down and confronted him with a hidden camera in Jerusalem, where he admitted to illegally fleeing the United States with help and using a fake passport to enter Israel. I was supposed to stay for 5 years in the same city. I was supposed to, let's see, trying to understand who sort of was supposed to go every 2 weeks to the police station. I left within a week later. The district attorney here in Los Angeles told us they have not requested Yom Tov's extradition and that they had no other comment. Jewish Community Watch says that is the problem. If American officials don't try to get accused pedophiles from Israel, then they simply escape justice and leave children at risk. And then you've got the Israeli army, which I like to refer to as one of the best trained, best equipped, best fed terrorist organizations in the world. And yes, they have generals and they have nice uniforms, but their entire purpose is terrorism. And just as one example, I'll give you one example. Almost exactly 4 years ago, as Israel began its attack on Gaza, September the 27th, 2008, at 11:25 in the morning, Israel began carpet bombing Gaza, and on the first day of what was to be a 21-day attack, they dropped 100 tons of bombs. Okay, a 1-ton bomb will decimate an entire city block. Gaza is one of the most densely populated places in the world. 800,000 children live in Gaza. 11:25 is exactly the time when the morning school shift and the afternoon school shift change. So all the kids are in the streets. All the children are on the streets. That was the moment decided by the decision makers in Israel to begin the attack. And this is what Zionism was supposed to be like, or you think the Zionist ideology has evolved over the last few decades? Zionism from the get-go was all about creating a Jewish state. But not to the extent of being genocidal or cleansing. No, the Zionists understood from the very beginning that you had to cleanse. There's no way Jews or Zionists moving out of Europe can come into an area that's filled with Palestinians and create a Jewish state without cleansing the area. They understood that from the beginning. This is very clear from the historical record. The Zionists who came out of Europe and, laid the foundation for what is Israel today were very smart people. I mean, they were very smart, very clever. They knew exactly what they were doing. And they understood that they would have to do horrible things to the Palestinians in order to create a Jewish state. It was just inevitable. There's no way you could create a Jewish state otherwise. Palestine. Yes, my mother told me. She remember we used to live with the Palestinian neighbors in such a good relationship. We used to babysit each other, the children. In the Jewish holidays, they bring over the children to the Muslim neighbors. In the Muslim ones, they bring over the children to Jewish neighbors. We have no problem. The problem here is not the religion. The problem is occupation, killing, take away the land from people. This is the problem. The problem completely. The Palestinians don't hate Jews. They hate occupiers. No difference if it's a Jew, if it's a French, if it's English, no difference. The same hate they will have if the Japanese will come into the Holy Land and take it over. And the same thing will happen here in England if somebody comes to take it over. 100%. This haven't got nothing, but the Zionists try to do it. No, this is anti-Semitism. No. This is the old anti-Semitism. This is completely untrue. It's completely untrue. We have to bring this to the attention to know the problem is not the religion. The problem is the occupation. Det kanske inte är så konstigt att Lucinda Ardern ser ut som hon gör efter några år i topp. Nej. Hänger man med det där gänget så kan man nog tvingas man nog inte så bra. Nej, tvingas att både acceptera det ena och det andra och inte det tredje och det fjärde. Ja, så kan det nog vara. Han har kryat på sig. Slovakiens premiärminister Robert Fico. Det står Fico, så det kan vi säga. Men han har kryat på sig i varje fall. Och han säger det att det är ledsen att han har överlevt, men jag är tillbaka. Vad kan han mena med det?
Han skickar något budskap till någon. Ja, säkert. Men han kan inte ha blivit speciellt väl träffad. För då är man inte tillbaka efter 2 månader. Nej, det var nog bara lite mjukdelskador. Men det får vi vara glada för. Eller han får vara glad för det i varje fall. Inte skära Pekka, bara rispa. Ja. Och sen har vi Bidens läkare här. Som säger att Biden är frisk och alert. Och så visar det sig att han har varit inblandad i Bidens affärer. Det står att han har sett till så att Biden har fått en massa pengar. Men jag misstänker då skarpt att han har fått lite pengar själv också, den här läkaren. Annars skulle han nog inte bry sig om det där speciellt mycket, tror jag. Och så ska de ha en sån där övning eller sammankomst om bird flu. Ja, det kan ni ju roa er med. Ja. Det är alldeles... Nej, jag tänkte säga att det är gratis, men det är det ta med fan inte. För det var priser som inte var av denna värld bara för att delta. Oj då. Ja. Så nej, det där är nog för de rika globalisterna. Ja. För att hålla skenet upp att någon fortfarande kan påverka till dumheter. Ja. Så bryr inte om någon bird flu. Nej. Den har aldrig dödat någon svensk människa. Har den dödat någon människa överhuvudtaget? Ja, det lär ska finnas ett fall i världen. Okej. Den är inte överförbar mellan djur och människa. Och ett dödsfall då. Om inte Fauci varit fram och fixa lite med den. Nej. Det vet man inte. Nej, det skulle han väl aldrig göra. Det skulle han aldrig göra. Nej. Och sen den ständigt återkommande följetongen Boeing. Ja. Men nu erkänner de i varje fall att de är skyldiga till bedrägeri. Ja, det är väl ett fall framåt. Men de vill ju försöka betala sig ur och inte köra rättegång. Ja. Och jag hoppas att så familjerna... Det är inget framfall. Framfall kan de gott få, det undrar de också. Men offrets familjer tycker det är ganska många offer. De trycker på för att få en rättegång och jag hoppas att det går igenom. För bara att få betala lite skuld och inte överhuvudtaget ha något ansvar, det tycker jag känns sådär. Det är för jävligt. Ellen ska sluta. Ellen Probellen. Ja, väldigt konstiga kommentarer hon hade, tycker jag. I'm going bye. Och så säger hon, I got chickens. Vad spelar det för roll om hon har kycklingar? Men då kan hon få bird flu, så att det kanske är bäst att hon går hem och tar hand om kycklingarna. Nej, hon är lite beklagad lite. Ja, hon är kickad ut för att hon har anklagats för att vara elak. Och många saker är, men jag är inte elak. Nej, men de hade ett fin sån här studio som... Ja. Jag vet inte om hon har tagit efter att ha den, eller om hon var där, eller hur det var. Ja, hon har ju varit där. Hon har fått en sån där medalj, du vet, utav Obama. Då har man varit där, men... Nej, den där... Ja, hon lär nog klara sig. Ja. Behöver Amerika en president? Då säger Elon Musk. Det var en bra fråga. Eftersom vi tydligen inte haft någon på att ta här. Nej, kära, det är mycket vilda djur här. Ja. Sen så har vi en skojig film. Ja, vi tittar på Sandy Hook igen. Den här staden där det blev skjutningar i en skola. Och 26 stycken sägs det då gått åt. Varav 20 var barn. Och när ni tittar på den här filmen här, så titta på hur de rör sig. Och fäst ögonen på en person i gul tröja först. Vi låter väl den här filmen gå. Så vi är ju så lurade. Ja. De är ju liksom överallt. Ja, de springer runt som yra höns alltså på den här filmen. In här och ut där. Och det är ju så här de har gjort. Det är ju samma som med det här barnsjukhuset i Ukraina där de stod och langade stenar. Det är ju alltså skådespelare inhyrda för dagen och så ska de mingla lite eller bära lite eller trilla lite. Ja, men i kyrkan också i Ukraina där de bar jättestora. Ja, de där plaststenarna. Plaststenar, de är hur stora som helst, som en liten späd kvinna bara omkring på. Tussar runt med. Ja, det är så mycket lur. Och när man får se det så här och den gula tröjan, den ser man ju väldigt väl. Ja. Men de har alltså filmat dem och så backar de upp med kameran lite nu och lite då så man får en översikt och springer de ju runt huset så kommer de ut på något annat ställe. Och på de beslut där, det blir verkligen ett lämmeltåg. De kommer från ena sidan så
Vi säger att vi bara undrar, för vi vet ingenting, och vi säger inte att det är så eller så. För vi undrar om inte det här är väldigt nära sanningen. Ja, det kan vi väl undra. Det kan vi undra. Ja, de var inte ens på skolan. Nej, de var på en brandstation där de hade upprättat en central. Så jag förstår inte vad alla människor gjorde där överhuvudtaget. Nej. Och sen står det rubriken här då. När din dotter precis har dött, men du ska få möta Anderson Cooper. Ja, kolla på det. What do you want people to know about Grace? Ja, och sen verkar det som att den här Sandy Hook Elementary School, de hade lite problem. Ja, de hade asbest. Och sen var det så illa så det var översvämning i skolan också. Så några barn var inte där. Nej, det verkar inte så, för han som har gjort de här filmerna där, han frågade Grok, alltså AI. Och de säger att nej, men det ser ut som det har varit stängt. För det kan inte ha varit öppet då. Och sen så har Q gjort en post då där det står varför skolskjutningar. Ja, det kan man undra. Och trigga känslor och lite sånt där man skriver om. Follow the money står det också. Och det var ju så att de... Jag har inte fått några pengar. Du har inte fått några pengar, men du har inte varit på en skolskjutning. Men det har inte de heller, eller? Nej, just det. Du har inte spelat, du är inte tillräckligt bra skådespelare. Men det sägs väl, med största sannolikhet så var det väl så också. Men jag kan undra att alla de här offren fick sina hus avbetalda. Och där Sandjord, det är ingen stor kommun, så att jag tror nog att alla som bor där mer eller mindre har varit inblandade i det här. Man kan undra om de 9000 invånarna har varit involverade i det här. Det kan man faktiskt undra. Ja. Vi kollar på nästa pappan, den har jag varit med förut, men han är en bra skådespelare. Ja, när han väl har samlat ihop sig. Den sörjande fadern. To come to the microphone so we'll listen in. Okay. My name's Robbie Parker. Nu går vi över på väsentligheter. Jajamensan. New York har gått framåt i utvecklingen. Ja, de kommer att få leva som om det vore i framtiden. Ja, de har skaffat soptunnor. Jag höll på att dö när jag fick syn på det. Va? Har de inte haft det förut? Liksom? Nej, det är helt bedrövligt. Ja. Och sen så tror Bidens för detta stenograf att Biden har utpressat Barack Obama och hotat om att avslöja lite om hans privata homosexuella livsstil. Vad är det för något? Det vet jag inte. Kan man undra. Det kan man undra. Okej. Här har vi alltså en läkare, det är från 2015, men en läkare som försökte komma fram till det här med autism och vad det berodde på. Han skapade något läkemedel som kunde hjälpa det där. Men han dog så där lite plötsligt. Han tog livet av sig. Eller det är ungefär som... Ja. Nej, men alltså han injicerar protein. Ja. Och hävdar att han kunde bota barnen från autism, cancer och andra sjukdomar. Orsakat av ett troligtvis tredje DNA-komponent. Ja, han hittade 3 DNA i barnens blod. Det var från mamma och pappa, en okänd tredje DNA-källa. Och han trodde att det kom från de aborterade fostercellerna i vaccinet. Ja, och det låter väl inte helt otroligt? Nej, det låter inte alls otroligt. Och det kan det även då göra att de blir könsförvirrade, barnen. Känner vi till några? Nej, vi bara undrar. Ja, du. Once upon a time, we were worried about the opioid crisis that was killing people, hundreds of thousands of people across the country, millions of people around the world. And ironically, I pointed out that Purdue Pharmaceuticals was patenting a non-addictive formula for the opioid drugs that they were selling so that no one could produce them. So that the only drugs that could be produced were addictive. So they patented the non-addictive forms, kept them from the market,
And I spent 18 months on the editorial meetings at CNBC from 2016 to 2018 trying to get that story told. But apparently, that was not a newsworthy story. It wasn't a newsworthy story to say that while we had a, get ready for this, we had a declared pandemic, we had a declared emergency use authorization for anything we could do to actually deal with the opioid crisis. But the company that was making the drugs filed patents on the non-addictive formulas so that no one could produce them. And for 2 years, the CNBC editorial board told me that story couldn't run because it wasn't newsworthy. We're now finding out that Purdue Pharmaceutical was a corrupt company, but they literally are responsible, no kidding, for hundreds of thousands of deaths across this country. And they would not do the story. CNBC to this day will not do the story on the non-addictive patents for opioid drugs. The legal defense. If you maybe heard about Brooke Jackson's case in the U.S., she's suing Pfizer under False Claims Act that they defrauded the government. Well, Pfizer already filed motion to dismiss. The case hasn't been dismissed yet, but Pfizer already in court stated that, please dismiss this case, Judge. We did not defraud the government. We delivered the fraud that the government ordered. The pharma companies, Pfizer's defense is, we didn't do anything wrong. We gave you exactly what you ordered. You wanted a demo for a product and then enforced that demo product across the entire planet based on orders and strategy and initiatives by the controlled by the Department of Defense, enforced by the Department of Justice, and then implemented upon entire societies. That's what they are literally telling you people. Ja du, vi är så lurade på allting. Alltså jag förstår mig inte på de här människorna som allting för att tjäna pengar. Ja, hur viktigt kan det vara? Ja. De kan väl rita sina egna? Ja. En del gör ju det. Ja. Och de borde ju verkligen vara nöjda vid det här laget. Ja. Nej, det här är så vidrigt. Ja. 2 infants, vad säger man, spädbarn. Spädbarn dog ett par timmar efter att de fick RSV-sprutorna. Ja då. Men det är väl ingen man går ut med, utan det är väl någon som har hittat i något mejl, va? Ja. Nej, usch. Sen är det lurat på andra sätt. Ja. De som gick iväg och rösta på EU-valet, deras röster har hamnat precis där staten ville att de skulle hamna. Såklart. Fler kuvert än väljare, fler röster än kuvert och återkommande fel i rösträkningen. Men det spelar ingen roll. Nej, spelar ingen roll. Fast egentligen, du som säger, behövs det verkligen val? Nej, jag tror inte det behövs. Nej. Och det säger ju Schwabben, han säger ju det att vi ska ta bort valen. Ja, han har rätt i det. Nej. AI kommer att bestämma. Ja. Men det gör de ju redan. Ja. Typ. Nej, det här är så äckligt. Ja, val ja. Det var ju val i Frankrike. Och efter första omgången när Marie Le Pens parti vann, så var de så oroliga i Frankrike att om det blir likadant igen så skulle de bränna ner husen och alltihopa. Så ja, de barrikerade lite grann. Ja, så inte vänsterfolket skulle bli tokiga. Ja. Och sen så var det ju så att det var ju vänsterfolket som vann. Det var bra. Ja, då brann det ju inte i alla fall. Nej, vi får se. Vi får se på det. Men det konstiga är att hur många röster man får, hur många platser i parlamentet. Det är lite mer lotteri. Det verkar vara ett lotteri. Eller hur de bestämmer det här, inte vet jag. Har du 10 miljoner röster så får du 143 platser. Har du hälften så många röster? Ja, ungefär. Då får du 180. Ja. Jag förstår inte det här. Jag förstår inte hur de räknar. Det gör de kanske inte själva heller, för det verkar inte vara så att de är protesterande i alla fall. Ja, som sagt, det gick inte så bra för Marie Le Pens parti i varje fall. Men då borde de ju... Nu var det så att nu firade de. Så då passar de på att elda lite grann igen och göra lite kravaller. Och först har vi Lyon och sen så är det Paris. Det firar de också. De firar bara den. England, samma grej. Det här är intressant alltså. Vad är det vi inte förstår? Jag vet inte vad jag inte förstår. Den ljusblåa där, det är ju Nigel Farages gummiansiktets parti.
Reform USA, eller UK. Han fick ju 14%. Men han fick bara en plats. Jaha. Jättekonstigt. Labour fick 34%, men de fick 65 platser. Alltså jag fattar inte det här. De gröna fick hälften så många som Gummifacets och de fick lika många platser. Ja. Det är märkligt. Ja. Det är något vi inte förstår. Ja, det är det. De fick de med han Keir Starmer i varje fall. Han som friade Jimmy Savage. Ja, just det. Och då skriver han här pedofil för er som inte vet. Ja. Våldtäkt på åtminstone 500 människor. 500 och handikappade barn och även döda var han lite svag för. Ja, det är klart man friar honom. Alltså det här är inte bullshit utan det här är sanning. Ja, jag vet. Vi undrar inte ens om det. Nej, det här undrar vi inte om, det vet vi. Men han skriver i varje fall där att han Starmer, han kommer nu att se till så Storbritannien går ut i krig i höst. Ja, men det kan han ju göra. Och det tror jag på, för här står han och kramar Zelensky. Han, mannen, myten. Mannen, myten. Mannen, myten, fadern. Ja. Och skulle nysa så far han, lille gubben. Ja, här har vi lite mer på honom. Det finns någon som säger att Obama har varit mentor för Starstrom. Jag kan inte uttala det, men ni förstår vem jag menar. Herregud. Skulle inte förvåna mig. Nej, det mig heller. Och sen förstår du, men det värsta av allt. Nu är de på det igen, Ryssland. Nej. Nu blandar de sig i valet i USA. Nej. Jo. Har de ändrat på rösträkningen? Ja, det har de säkert. 4 månader i förväg. Jajamensan. Det kommer de göra nu igen 2024. För då kommer de se till så Trump vinner. Det märkliga är att Putin eller Ryssland eller lika bra som uttalar sig och sa att för dem vore det bättre om Biden vinner. Fast jag tror de kanske skojar. Ja, det tror faktiskt jag också. Men de sa att att jobba 40 timmar i veckan är förlegat. Okej, det säger Annika Strandhäll. Ja. Hur mycket hon jobbar. Ja, hur många riktiga jobb har hon haft? Hur vet hon det? Har hon drivit ett litet företag någon gång? Det var en ganska beroende av sina anställda. Det kan man undra. Det kan man undra. Nej, fy fan. Dra åt skogen. Ni har ingen verklighetsuppfattning. Bort! Nu försvinner färgämnet ur populära tandkrämen. Och färgämnet är då titanoxid som gör att det blir vitare. Okej. Och då kan man undra varför överhuvudtaget har man det? Ja, det kan man undra. Det vet jag inte. Jag sökte efter den här och det var tydligen från Aftonbladet. Men ändå så har de kommit på att det var dumt att skriva. Eller också så har de kommit på att den var så gammal artikeln så vi har tagit bort den. För det här är ju inget nytt. Nej. 2020 så stod det att läsa att det är cancerframkallande. Och före det visste de ju ändå. Ja. Men gör egen tandkräm, det är mitt tips. Och sen när det kommer till kokosbollar det är allvarliga saker. Nu är det viktiga saker. Det här känner jag är alltså en vuxen kvinna som på fullt allvar lägger ut det här inlägget på sociala medier. Och hon är förbannad också. Det här är en kokosboll och inget annat. Detta är en mums. Och då vill jag säga, titta på innehållsförteckningen istället och fokusera på något som spelar någon roll. Ja. Är det någonting i någonting som du inte har i skafferiet, då är det inte hälsosamt för dig. Så enkelt är det. Okej. Och det var mycket här som inte fanns med. Ja, fast det låter nästan lite som att den övre skulle vara bättre än den nedre i varje fall. Ja, glukossirap och kokain är väl ungefär jämställt vad gäller beroendeframkallningsgrad. Ja, glukossirap, men annars så äggvita, ja, men det finns fast ju det är ju kokos. vanligt. Ja, men jag tycker att den andra nere låter Solros, jag gillar inte emulgeringsmedel och sojalecitin. Och solroslecitin, jag tror jag tar hellre den övre. Om jag nu måste. Ja, min poäng var inte att vi ska äta. Min poäng var att har man inget annat att intressera sig för så kanske man behöver vidga sin syn. Ja, men jag tyckte det var intressant. Ja, det förstår jag. Du är godissugen, förstår jag. Ja, lite. Ja. Jag har inte ätit godis på så länge så jag är faktiskt inte det längre. Det är skönt.
Kommunerna menar att de har blivit lurade, säger Jens Nylander, och han i sin tur menar att man har attesterat och godkänt annonser utan att kontrollera om man fick någon tidning och något värde för pengarna. De har hållit på i 29 år. Ingen har sett de här annonserna. Det är väl typ 10 tidningar som har varit utlämnade med det här i. Okej. Många pengar senare. De jobbar inte 40 timmar i veckan i varje fall. Nej. Sen är det ett företag som har marknadsförs dunsnummer för 1200 spänn. Och det är alltså organisationsnummer som är gratis. Och så påstod de att det finns på ett norrsken_org. Och den adressen länkas till en anställd på Livsmedelsverket. Så han har väl haft det som en liten bisyssla. Eller hon. De ska utreda. Ja, bra. Livsmedelsverket, eller ska de göra en oberoende, jag vet oberoende utredning? Sen är det laddstationer är tydligen ett hett ämne. Ja, det kan man tjäna pengar på. Och då har han kollat lite på det. Det ska vara 350 kilowatt kontinuerlig effekt och lastbalansering datt och det ska vara en hit och en dit. Krav alltså. Och så är det någon som skickar in det här från Pite havsbad. Och jag vet inte, men det är ju skarvsladdar. Och el, det ska väl för fan gå i plaströr om du är utomhus. Det ska väl inte vara så där. Jag är ju ingen elektriker, men jag tycker det ser konstigt ut. Ja, och inte kommer det upp i 350 kilowatt heller. 63 ampere. Ja, jag vet inte. Det är konstigt. Lur är det. Och sen så är det en station som man vill ha hjälp med och frågar om är den här möjlig att nå från en rullstol. För det ska vara utformat så att ser du dåligt, då ska det vara synligt för dig. Och åker du rullstol, då ska det höjdmässigt vara nåbart för dig. Och ja, lite så här. Och är det någon som skickar in bilden då att jo, men så här då. Man når inte upp till betalningen om man sitter i rullstol. Men det är någon som ändå har lagt en kommentar. Intressant att de ska utformas för att en synskadad ska kunna ladda. Kör de ofta runt i elfordon på allmänna vägar. Och jag vet ju att läkarna inte tog mammas körkort som är frontallobsdement. Men det kanske de inte gör från synskadade heller då. Kanske inte. Nej. Och sen så har vi Laxå. Är det någon som vet mer? Energimyndigheten säger att laddstationen ska finnas vid markeringen i kartan, men det verkar vara fel. Så letandet fortsätter. Och det är en som har skickat filmen vi ser här då. Han har åkt hela vägen. Jag är i angränsande industriområdet nu. Det finns inte en laddstation. Konstigt. Ja. Och laddstationen för tunga fordon som ska vara här i Filipstad. Var är den? Och så tackar han användaren som filmar. Det går i rekordfart nu att reda ut allting. 1 miljard har gått och betalats i förskott och nu letar skattebetalarna tillsammans efter var pengarna har gått, skriver han. Det har blivit verkligen movement eller vad heter det? Ja. Och sen har Naturvårdsverket då bidragsfinansierade laddstationer. Och de saknas både i databasen och i någonting som heter Nobil plus uppladdning. Jag förstår inte riktigt, men det finns tydligen 2 sätt att boka in det här. Och det betyder att när de bedömer nya ansökningar för laddstationer så vet ni inte om redan bidrag har beviljats. Tänk om allt det här hade gått till det var sagt att gå till. Förstår hur det har sett ut i Sverige då? Ja, då hade vi haft en betydligt stor skillnad. Ja, från det ena till det andra. Polisen, de är också lite korrupta. Nej. Jo, det sägs det. Och det har de kommit på nu då? Ja, det har kommit på. Igår klockan 10 står det att den är publicerad. Kan vara i veckan då för sig. Jo då. Den genomsyras av vänskapskorruption som inte bara bryter mot grundlagen. Den står också i vägen för att lösa flera samhälleliga problem. Inte minst den grova gängkriminaliteten. Tänk, det hade vi kunnat berätta utan att blanda in någon annan. Ja. Sen är det riktigt eländigt. KC Ranch på Revingefältet i Skåne ska avvecklas i augusti. KC Ranch har bedrivit nötköttsproduktion med lösdrift med 15 djur och de har gått fritt 1500 förlåt. Allt var smått snålt. De har strövat fritt över det 2000 hektar stora fältet. Verksamheten är dessutom avgörande för att bevara floran och faunan som är unik i området. Och större delen av området är 2000 Natura 2000-område. 147 rödlistade arter har man. Och nu är det NATO-övningar som ska ske här.
Så då måste de lägga ner den betande djurindustrin. Ja, men det är klart, krig är ju viktigare. Det får du ju faktiskt förstå. Nej, jag gör faktiskt inte det. Du gör inte det? Nej, jag är nog lite pantad. Nej, jag blir på riktigt upprörd. Men de vill ju inte att vi ska äta och de vill att vi ska dö i krig. Så det är väl som det ska då. Japp. Och är det så att vi inte dör i krig så kan vi alltid arbeta på Northvold. Ja, det är inget att skratta åt. Nej. Det är 2 också personer till bedrövligt. sjukhus. Ja. De har andats in kemikalier. Och den här nyttiga jävla elbilen, det är bara skräp. Ja. Bara skräp. Och de bor ju fint när de kommer till Sverige, för det här är ju inte svensk arbetskraft. Nej, det är importerad arbetskraft. Största delen så är det ju inte det i varje fall. Finns väl en och annan kanske. Ja, stackars krav. Ja, men alltså jag menar, om arbetsförmedlingen ska tvinga folk att flytta för att ta jobb, så kan det ju bli en del också. Så kan det ju vara förstås. Nej, det är så bedrövligt. Men det finns det som toppar det här. Ja. I'm starting to get somewhere. Strange. Jag vet, men va? Ja. Kände du inte kulturvibbarna i hela kroppen? Nej, det var inte ens kul tur. Nej. Alltså, det här är människor som har fått sammanlagt genom åren 4,3 miljoner i bidrag. Det har Slöseriombudsmannen räknat ut, så det är säkert sant. Ja, det har de fått av Region Halland och Halmstad kommun. Ja. Men utöver de årliga bidragen från regionen och kommunen så har de sökt och beviljats ytterligare 4,5 miljon i bidrag från Kulturrådet, Kulturbryggan, EUs jordbruksfond samt Hallands konstmuseum och länsstyrelse. Vet du vad det står här? Ett ord som jag aldrig hört för. Ljudkonstlaboratorium. Ja, just det. Ja, det ordet har jag aldrig hört för. Kan vi fixa lite buskkonstlaboratorium? Vi ställer oss här med huvud i varsin busk och skriker. Ja, och kan vi få dessutom har något för det? föreningens konstnärliga beviljats ytterligare 2,5 miljoner av samma myndigheter. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte heller. Nej. Men så kommer det till en till. Ja. En klon. Ja. En klon av ett träd. De har inte satt ett frö. Nej, de har klonat den. De har klonat den. Och det kostar 8 miljoner. Samtidigt så sparar de 7 miljoner. Det är alltså Region Skåne. Sparar 7 miljoner genom att stänga ner 8 barnmorskemottagningar och en barnavårdscentral. Men vad gör det när man får ett träd så småningom? Ja, men som är klonat. Kan det bli bättre? Nej. Det är någon växt. Ja, här är den. En klon av världens äldsta träd, Old Chico, vars original växer på Fulufjället i Dalarna. Och nu står den lilla klonen här mellan de 2 nya sjukhusbyggnaderna i Malmö i en perfekt tempererad glascylinder. Och prislappen, ja, den har landat på 7,9 miljoner kronor för skattebetalarna. Nej, det är väl roligt på ett sätt kanske att få det här trädet att leva vidare när det inte finns med längre. För det kommer ju dö som allt annat. Men nej, det är ändå inte värt pengarna, tycker jag inte. Det är en väldigt tveksam prioritering. I Region Skåne så har ju operationsköerna ringlat så långa att de liksom beskrivits som livshotande. Samtidigt lägger man 8 miljoner kronor på ett träd. Jag tror att det sticker i ögonen för att vi är i svåra tider just nu. Och världen ser annorlunda ut. Och det ska man ha respekt för också. Liksom. Men vi arbetar efter de besluten som är tagna. Beslutet togs 2017 och är ett så kallat investeringsbeslut och ingår i de 12,3 miljarderna som den nya sjukhusbyggnaden har kostat. Hade man kunnat använda de här pengarna till någonting annat inom vården? Nej, det skulle man inte kunna göra, för det här är investeringsmedel och det här är ett politiskt uppdrag som nya sjukhusområdet genomför. Jag tycker det är för jäkligt, rent ut sagt. För de pengarna kan läggas någon helt annanstans än på detta.
Ja, men alltså flytta pengarna för fan. Hur svårt kan det vara? Det där är bara skitsnack. Ja, fullständigt. Ja, är det lite mer skitsnack? Fast inte skit kanske. Nej. Eller fast det är det ju. Gift i tamponger. Vart man förvånad? Nej, egentligen inte ett dugg. Man letar efter 16 olika typer av metall enligt kanalen. Ja, det är Berkeley, Kalifornien då. Det är Sky News som rapporterar. Och oroväckande nog hittar de koncentrationer av alla metaller de testade för, inklusive giftiga metaller som arsenik och bly. Ja, alltså, vad ska man säga? Ja, jag finns snart inget mer att säga. Nej. Stoppa upp en i bonushålet för fasen. Ja, det är det är tänkt. Ja, det är det tänkt. Det är det tänkt. Nej, men sen är det så här. Du hade ju en liten bra synpunkt där. Gör den här undersökningen på vaccinerna. Ja. Vad är det i dem? Ja. Men alltså, sluta och rikta dem mot alla andra håll. Ja, för vi vet att det är skit i allt. Ja. Men det är precis som att de ska leta reda på allt. Allt är farligt. Men den stora elefanten, den går de inte på. Nej, för det är den som försörjer dem. I varje fall inte officiellt. Nej, precis. Så, om du flyttar in dig där, så är du i bild. Jag var i bild också. Ja. Det tycker jag inte ska vara nödvändigt. Ja, skulle du börja? Det kan jag göra. Jag har dragit ett litet kort till oss allihop. Ett orakelkort ifrån Magic Unicorns med Diana Cooper. Hon gör ju jättefina. Ja, dåligt det syns. Oj, det skakar väldigt i bordet. Upplysning. Försök att se saker och ting från det högsta perspektivet och se det gudomliga i alla. Och det är inte lätt. Det är en utmaning. Men jag tror att om man försöker att göra det och lyckas så kommer man att må förfärligt bra. Det kanske vi lyckas med efter den 15-16 här. Ja. När det ska hända saker. Ja, vem vet? Vem vet vad som händer då? Ja, jag lägger den där. Vi vet inte. Det är vi inte en vet aning. inte. Ja, jag skulle ställa en fråga. Det har jag inte gjort riktigt än, men jag har tänkt frågan. Jag undrar om NATO. Ja, rent ut bara så här, vad ska vi universum säga om NATO? Okej. NATO har styrkan. Ja, jag chockar dig lite här nu. Får du en present av mig? Styrkan och döden, ja jag vet inte. Ja, jag har mina tankar där. Okej. Och sen så... Kan du vara tyst, Lincoln? Det är inte så att han hostar för att han vill. Nej, jag vet. Riddare i mynt. 9 stav. 3 mynt. Världen. Och dåren. Känner du fortfarande att NATO är en stabil och befintlig organisation? Nej, det är så jag tänker. Jag tänker att de låtsas att de är. Ja. De liksom vill ge sken av att de har styrkan. Men kommer snart att få se det här med NATO från ett helt annat håll. Ja, vi kan inte se ett fort nog. Nej, men tyvärr så är döden ett långsam förändring. Du får ge dig till tåls. Nej, fast jag tror du har lite grann negativt tänk där. För jag tänker så här att det har varit en väldigt långsam. Det har varit. Ja. Det har varit. Ja. Det är det annars det har varit. Och det vi ser nu det är upplösningen. Vad säger han där uppe då i dåtid? Riddare i mynt. De tyckte väl att de var stabila. De trodde på det här. De trodde på det. Busar. 3 mynt. Vilket fall som helst så är det någonting som har jobbats på ett tag. Och de har alltså lagt en grund för någonting annat. Som ska gynna världen. Ja. För världen är slutet på cirkeln. Resan har gått runt. Slutet på cirkeln. Sista kortet. Kanan, så att det går in. Du har också det första kortet. Så att det är till godo för alla. Och det kommer att vara någonting som blir bättre. Ja, någonting nytt kommer att födas.
Det kanske är så att själva NATO kommer att bli någonting annat. Borta till exempel. Nej, jag tror att det är på riktigt. Jag tror det har gått i graven och den känslan har jag haft länge. Så dina kort bara förstärker min känsla. Så har vi page i mynt. Det ligger lite Maria. Men det är ju en pålitlig nystart. Någonting nytt, eller hur? Lite lurigt är det. Och det kom det lite luring där. Riddare i bägare. De där korten tillför inte så mycket. Jag vill ha något annat kort. Men ta ett annat kort. Ett torn till exempel. Men kära någon, ska du ha varenda kar i hela leken? Ja, varenda Nej, men alltså det jobbas på det här. Det är jättemånga människor involverade. Ja. De får skådespela bäst de orkar eller sitta på Gitmo. Det är bara att välja. Ja. Alla dumheter vi ser, det är bara ett stort skådespeleri med massa karar som ska försöka sköta sig. För parserna, det är ju liksom, det kommer någonting nytt. En liten ny början. Ja, de är inte så duktiga än. Nej, de är inte så duktiga. Absolut inte. Ja, det är nystart. Ja. Så NATO, som vi känner till det finns nog inte. Nej, det kanske kommer något nytt. Ryssland kanske får vara med då. Alltså, jag vet inte riktigt vem de ska försvara sig emot då. Jag vill ha ett till. Om det blir bra, säg. Ja, det vet jag. Kejsaren. Ja, det får duga. Han och jag. Ja. Pålitlig, stark. Pålitlig styrka. Hur ska jag säga något mer ord där? Pålitlig, stark. En trygghet. Ja, det han tar hand om att... Lita på det. Vi får lita vi får ju göra jobbet själva, men de hjälper till att ta hand om det vi inte kan. Men gud så skönt. Kan vi sluta ha den här diskussionen huruvida dator finns nu eller inte? Hörrni, tusen tack för en tack så mycket. Jättehärlig publik. Ni är fantastiska. Och vi tar gärna mini-uppvakningsskick. Christian har äntligen fått iväg sitt sista. Han har ju tusen järn i elden. Han har fått in sista filmen, så jag har en som ligger där. Och sen har vi lite maskrosor till dig också, vännen. Det får du ta hand om. Jag har inte gjort det där än. Nej. Så vi har lite på gång, men vi ska ha lite semester också. Så ja, det ska vi. Vi siktar på nästa fredag. Ja, vi kanske blir en liten variant. Ja, vi får se. Ja, vi enda i taget. Det är sommar och semester. Och jag kan äntligen prata utan att skratta eller hosta med fördärvad. Så att kanske att man ska göra något mer. Sköt om er och ha det bara bäst. Hej hej.